Alltså det är en gammal ingång där. Den vi såg där inne. Den som var där i bakgrunden. Den har nog murats igen. Ja. Någon gång har vi tagit upp den här. Det är lite höga steg här. Jag hörde att bjälkarna också var trasiga. Ja, precis, så, det är så det är förbjudet att ringa nu. Ja. Så, dagens arbetsplats, Malin. Det som du var intresserad av, eller? Då ska vi någon utav Malin eller Marcus gå upp och dra på luckan. Nu står jag i dilemmat. Ja, jäklar. Nej, jag har fått en kanske lång och jag får leta igår. Då är det en sån skjutlucka, Malin, som du går först. Det är en sån som man drar upp så och rullar upp. Den är en sån plywoodlucka. Jag tror att den har låst upp sig genom låsen. Ja, just det. Vad bra. Här är rätt så trångt. Här i. Kom ska jag hålla lite så att jag kan hålla det. Här är luckorna.